Jag letar efter Svenska kyrkan och Christer Hellstrand. Åh, mitt och Kitta. Den mannen är en skam för alla skandinaver här på Phuket. Han är ett jävla fyllesvin och en förbannad spiller, det är det han är. Känner vi bara. Statsministern kommer ju hit nästa vecka. Det är hon som ska inviga den nya kyrkan. Jag är här för att hjälpa till med arrangemanget. Då är det i så fall en sak du behöver veta om kyrkan. Jaha. Den är inte klar än. Nej. Här är den. Här är... Vadå? Kyrkan. Jag sa att den inte var färdig. Mr. Krista, you're a big player. Du har fulit upp pengarna som du fick ifrån kyrkan och sen så har du lånat $20,000 och så har du slösat bort dem också. Det där låter lite negativt tycker jag när du uttrycker på det sättet. Så här är det. Jag hjälper dig ifall du hjälper mig. Vad säger du? Vad ska jag säga? Vill du gifta dig med mig kan jag säga. Nej. Har du några kristna ideal kvar? Jag har alla mina kristna ideal kvar men jag kanske inte använder dem så ofta. Varför är det här så viktigt för dig? Jag har mer eller mindre blivit lovad ett jobb ifall jag kan få den här invigningen och gå bra. Men då är det inte så helvist som man skulle kunna tro då? Nej, det har jag inte sagt heller. Får inte sumpa det här nu, Karo. Hey, vad är det du håller på med, Kristian? Kommer det att bli bra det här? Ja, i Thailand är ingenting omöjligt. Du ska få se.